say no to me. Do you know who I am? Yes, not that's gone with the wind. För oss i Blänk så tror jag Ryssbält betyder allting egentligen. Vi har ju fått en låsning på att vi måste åka hem hit när vi ska göra musik. För det är liksom speciellt, man sitter här i den här miljön, det här vi är uppväxt. Och i och med att vårt debutalbum handlar ganska mycket om uppväxt och tonår, så tror jag att det blir naturligt för oss att vi måste åka tillbaks hit och göra den musiken. Liksom. Stugan i Ryssbält, nära Kalix, de skriver sin musik. Blänks första album heter You've Never Been to Sápmi. De fyra medlemmarna har olika musikbakgrund. Hip-hop, electro-house och indie-pop. Och spelar musik som de själva kallar för electro-pop-hip-hop. Alla kommer från Norrbotten men bor på olika håll i världen. Om man skulle lägga det en gång till i början, så det kommer ganska på en gång. Att det loopar, eller? Ja. Absolut. Ja, men till exempel I'm going for your brother, som är den här skotervideon då. Det handlar om en tjej som sitter på skoten och säger You say you want me, but I want another. Don't hold your breath, because I'm going for your brother. Det kan låta banalt, men det handlar om att vara så otroligt less på den situationen man är i. Att man, jag skulle lika gärna kunna vara med din bror, liksom. Men nu är jag fast. Och om jag inte är tillsammans med dig kanske jag blir utfyst ur gänget. Lite den stämningen som kan uppstå i småstäder. Och det är väl den ångesten vi behandlar mycket i albumet. Love is mean and cruel enough, time to walk. I musikbloggar kallas de för Eurotrash, Europas fattigfolk som lever i periferin. Men de blev kända via en av världens största bloggar för elektronisk musik i New York. Om det hände så var en blogg i New York som heter Palms Out som gick förbi, hamnade på vår sida och såg våra bilder. För vi liksom fotar ju alltid när vi arbetar här ute och när vi åker skoter och vad vi gör här. Som man gör, man bor här ute liksom i alltså glesbygden. Och de hittade det. Det gick väl inte ihop för den här liksom New York-bloggen som är en av världens största dansmusikbloggar. Att, kolla, det sitter några lappar där och åker skoter och gör hur cool elektromusik som helst. Så de hörde av sig till oss. Blänk sprider sin musik rap och har ett budskap till folk i glesbygden. Alltså jag vill inte att något skivbolag eller någon chef ska sätta ett pris på min konst. Eller på våran konst i det fallet. Jag vill inte att någon skivbolagsboss sitter i Stockholm ska bestämma att Claes, Lina och Mats konst som de gör under namnet Blänk måste ha en bit över 30 nu. Liksom, om jag hade varit alltså 14 lägga mitt pojkrum i Kalix och som jag gjorde då, jag började gilla hiphop liksom, hade det funnits ett band som Blänk då som jag kunde men, alltså typ se upp till. Kolla, de där sitter i Ryssbält och de har så tidningar över hela världen skriver om dem. Liksom så här, de postade deras låtar. Det var fantastiskt. Det fanns ju inte på min tid. För hur lätt var det att komma ut som artist från Kalix? Du måste först ta dig till Stockholm och få ett skivkontrakt. Så att du får tillgång till de här kanalerna ut. Nu kan ju alla göra det med sin laptop och det är väl bara bra. Jag föddes med att hugga ved och gå in och tända en brasa. Jag föddes inte på en nattklubb där jag stod och var cool med en drink. Blänk handlar inte bara om musik utan det handlar om att vi åker upp till Norrbotten när de vi är.